I veckan så har vi nåtts av rapporter om att det i år är färre skolor som har brunnit än tidigare. 2011 har det hittills bara brunnit 396. Rena glädjesiffrorna faktiskt. Men hur ska vi komma till rätta med det här egentligen? Är det någon sorts nollvision som någon av er har? Vad säger vi blott? Vem har inte varit en liten pyroman i sin ungdom, va? Alltså jag tände på allting, till och med på fullkärsten i 8C. Jag tänker så här, vi skulle kunna ha ett ämne, skapa ett nytt ämne som heter att inte bränna ner sin grundskola, eller hur? Och då skulle alltså de som då ändå bränner ner sin grundskola få IG på den kursen och kommer då alltså inte vidare till gymnasiet och kan inte bränna ner det. Eller hur?